Hej allihop och välkomna till mig. Jag tänkte bara säga, imorgon 19 augusti så kommer jag börja med flyt. Jag har köpt Modifast. Jag har en hel kartong här, eller en låda rättare sagt, med Modifast som jag kommer köra på i 5 veckor för att jag ska göra en gastric bypass-operation. Så att ni får ha lite förståelse för att jag inte kommer göra så mycket videos nu på ett tag. Jag kan inte dricka saker med socker i. Jag kan inte äta saker med socker i eller äta vanlig mat på 5 veckor. Jag tänker inte gå in på hur en gastric bypass-operation går till. För att det finns en del som tycker att ja, det är inte bra. Alltså, det är väldigt äckligt det de håller på med och ja, det finns massa olika anledningar till varför jag inte vill gå in på det. Vill ni veta hur det går till så kan ni söka på gastric bypass. Finns jättebra sidor där många pratar om hur det går till om ni vill veta hur det går till. Men just nu eller nästa vecka så kommer jag bara berätta på hur det går med min flytperiod och lite andra saker. Så att jag kanske kommer testa någon energidricka med Zero, för Zero är det enda jag får dricka liksom nu. Jag går in i en flytperiod. Jag får bara dricka typ Fine Light-safter och jag får dricka typ lättmjölk. Lite grann i kaffe till exempel. Och andra saker. Så jag hoppas att ni har full förståelse för det här. Och jag vill inte ha några dumma kommentarer om det här. Utan det här är mitt val, mitt beslut. Så jag hoppas att ni lämnar en stor fet tumme upp på min sida nu då. Men ni får ha en riktigt skön söndag så ses vi senare i en video. Ha det bra, hej då!